har fått ønskemål her, og det det gjør at jeg har fått ønskemål av noen ting som jeg tror at jeg kan. For at det der med at folk ønsker, det har sina risker. Jag vill berätta för er när jag var i X här i början av min karriär. Det var på 70-talet, jag tyckte att det gick riktigt bra, jag blev skriv i korken. Så jag sa, önskar man det vill, vad ska jag ta för någon? Och de önskar en efter andra som jag inte kunde. Längst fram satt en äldre gentleman och tittade irriterad på mig. Så jag sa desperat, vad tycker du att jag ska ta? Jag tycker du ska ta och ge det, ja. Jag fick önskemål om en visa av Gunde Johansson, Algot och Jonas. Det ger oss till Tomsjö nu, norr om Hällefors, nästan i Dalarna, nästan i Värmland. Det är fortfarande i Västmanland, där hörnet är uppe. Och vi bodde där en period i Sersjön, strax söder om Tomsjön. Och det var ju fantastisk känsla att få bo där. Algot Andersson faktiskt hade gått i sin häst, Jonas. Visan hade jag lärt mig långt tidigare. Och så kom jag till dessa trakter. Jag heter Algot, bor i skogen. Jonas heter min vän. Jonas är gammal men snäll och trogen. Drar så vi klarar oss hem. Jonas och jag vi kör och driver. Timmen i Finnberga grå. Högt upp i värde far och skriver. Häcken på himmelen. Men vi tar det lugnt, du och jag, du Jonas, och kommer vi fram vid två. Vi tar det lugnt, en och annan kronas, då kan vi klara en bo. Om ni hör mynt som klirrar där borta, det är illustration till visa. En annan kronas jobb klarar vi en bo. Jonas, han tar ibland siesta, jag tar en kaffe på. Detta hörer till livets bästa, det tror jag Jonas förstår. Ursäkta Jonas, men det gäller vilka i seden mest. Dum gamle Jonas, men värda ställer krav på ett bo och en häst. Så vi tar det lugnt, du och jag, du Jonas, och kommer vi fram i två. Vi tar det lugnt, en och annan kronas, jag kan bli klara ändå. Det räcker min illustration nu. Jonas och jag har kväll, det skymmer, hört det i höstens tid. Men skär bort du Jonas och våra bekymmer, och skuttningen struntar vi i. Så vi tar det lugnt, du och jag, du Jonas, då kommer vi hem vid två. Vi tar det lugnt, en och annan kronas, då kan vi klara en dag.